Uppgift nummer 6. Efter en löneökning på 3% fick Jakob 900 kronor mer i månaden. Hur stor var Jakobs månadslön för höjningen? Så har vi vet vi att ökningen är 3% och det motsvarar 900 kronor. Så om ni räknar 1% då så får vi dividera det med 3, dividera med 3. Så har vi 3000 kronor. 3000. 300 bara kronor. Så 100% måste vara 30 000 kronor. Några kanske tänker så här. Man kan använda en ekvation av den. Alltså 0,03. Multiplicerar med det gamla värdet är lika med 900. Så då dividerar man det med 0,03. 0,03. Så får jag x är lika med 30 000 också. Därför att 1, 2, så har jag 2 där. Då blir det 90 000. Dividerar med 3. Så får jag 30 000 kronor. Andra kan tänka så här. 3% motsvarar 900 kronor. Och sen 100%, det vet de inte. Det motsvarar x. Så man dividerar proportionalitet där då. X med 900 och sen 100 med 3. Sen multiplicerar man båda med 900. Så får man den här 1. Så x är lika med 90 000. Dividerar med 3. Så har vi x är lika med 30 000 också. Så vi skulle skriva här 30 000 kronor.